idag jag kanske borde avslöja vad det är. Fan, jag hatar ju själv när alla jävla influencers ska hålla på och tisa och vara hemliga med saker hit och dit och bara stay tuned. Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal och ännu ett avsnitt utav Chitchat med Jasse. Ja, ni hörde rätt. Idag ska vi chitchata och vi ska sminka oss i vanlig ordning. So go grab your makeup and sit down and enjoy this little chitchat with me. Idag ska vi försöka hitta på någonting färgglatt, hade jag tänkt. Jag har lagt fram en palett från Creators Collection, Making It Flawless. Och i vanlig ordning så ligger produkterna länkade ner i beskrivningen för er som undrar. Nu tycker jag att vi sätter igång. Jag kommer faktiskt börja idag med att lägga lite hudvård. Jag har redan lagt lite hudvård i morse, men det har gått några timmar nu. Och ett väldigt bra hack för att få sminket att hålla, enligt mig och många andra där ute, är att lägga sin hudvård innan man lägger sin bas. Så till er som undrar varför ert smink inte sitter så bra eller att det liksom kan bli lite så flagnigt, lägg er hudvårdsrutin innan ni lägger ert smink. Det är the greatest hack ever. Älskar. Ser ni? Lovely. Oj, jävlar. Ska vi sätta igång med dagens första chitchat från er till mig? Har funderat sen din förra chitchat på bokstaven R som flög i början av videon. Vad betyder det? Kan inte släppa det. Om ni ska få en liten ledtråd på igen då, vad R står för, så är det ju faktiskt här. Det är väldigt många av er som faktiskt har gissat rätt. Så det är många av er som redan vet vad det är, men det är inte riktigt det ni kanske tänker. Så kommer låta det ligga där och koka lite. Mm, tyvärr. Jag tar upp lite foundation och börjar med det också. Alltså jag har fått en finne mitt på min näsa. Jag kommer se ut som Rudolf senare. Vad är det som sker? Yes, då är det någon som skriver, hallå, ska du skapa ett eget reality-program? Jag ska inte svara, ni fick liksom bara ansiktsuttryck. Ansiktsuttryck säger mer än 1000 ord ibland, eller vad tycker ni? Det var länge sedan jag hade en sån här full coverage foundation. Jag var ju besatt utav det förut, men jag har ju lugnat ner mig lite på den biten. Men idag var jag sugen. Jag vet inte varför. Kände idag behöver vi täcka över mina trötta ögon för jag sov så jävla dåligt igår natt. Helt otroligt. Kunde inte somna. Jag har lite sån problem, obviously. Alltså så här, verkligen. Jag tror att det har mycket med min ADHD att göra. För att min energi... Så här, även om jag kan vara helt slut runt 8-9 så är det typ som att någonting i min kropp sätts igång på kvällarna. Så har jag varit sedan jag var ett barn. Och det är ju så här klassisk ADHD att man får springa i benen typ sent på kvällarna. Min mamma hade ju liksom... ångest varje gång hon skulle typ natta mig när jag var liten. För hon visste, oj, jävlar. Ska vi försöka få det här extremt hetsiga barnet att sova? Så, då har vi lagt lite foundation. Och då tänker jag att vi går vidare till nästa chitchat. Eller vad tycker ni? Kan inte du berätta vilket program du fick ett erbjudande att vara med i? Helt stressad. Stresssyndrom. Man får ju typ inte berätta sånt här liksom. So it's like a policy, you know. Men jag kan säga så här i alla fall att det är någonting helt nytt som ni inte har sett innan. Inte vad jag vet i alla fall. Ja, så mycket kan jag säga. That's it. Så egentligen tycker jag faktiskt inte att man liksom behöver gå in med en concealer när man har Huda Beauty Faux Filter. Det roliga är att när jag köpte den här Faux Filter, då gick jag runt och sa Faux Filter tills vad händer? Jag kan inte prata. Marcel Gerlander sa till mig, vad sa du nyss? Jag bara, Faux Filter. Han bara, Faux Filter. Jag bara, vad bra. Jag har suttit i 58 miljarder videos och sagt Faux Filter. Den är så jävla täckande som ni hör, Faux Filter. Ska ju vara liksom filter. Men jag gillar ju att ljusa upp lite områden för att man liksom bara vill få en liten highlight. Så vi tar bara lite idag. Det
the famous prickar. Nu är jag så aggressiv igen och misshandlar mitt ansikte. Jag kan ju liksom inte vara lugn när jag gör mitt smink. Jag bara, det här är min terapi. Man bara, vad bra, vad terapeutiskt det ser ut. Så heter det inte heller. Terapeutiskt. Vad harmoniskt det ser ut när du sminkar dig. Man bara, inte alls. Jag och min mamma pratade i telefon här om dagen. Och då sa hon det. Hon bara, jag säger, hon skulle säga uttalande ord. Jag bara, åh gud. Hon bara, ja, jag vet. Det är från mig du har fått dina talsvårigheter. Jag bara, no shit, mother. No shit. Så ska vi såklart sätta det här med lite löspuder. Den här rutinen kan ni nu. Vid det här lagret. Lagret. Vid det här laget. Ja. Så blir det när man sover för lite. Då tappar jag min talförmåga. Fan hörni, jag börjar bli fett jävla törstig. Så jag måste gå och hämta någonting att dricka. You guys should do the same. So I'll be right back. We are back. Dehydrated heter det va? Mm. Lite ögonbryn eller vad säger ni? Åh, jag tycker ögonbryn är vidrigt att göra alltså. Cool. Ska vi ta en liten chitchat kanske? Eftersom att jag blir på så himla dåligt humör när jag gör min ögonbryn. Ska vi se här. Where's my phone? There it is. Ja, då är det någon av er som givetvis undrar, hur mycket pengar blev du erbjuden till det här programmet som vi har pratat om att jag fick en förfrågan till? Gud, jag hatar ju att sitta och prata pengar med er. Tycker det är jättejobbigt. Men det var extremt mycket pengar. Extremt. Jag tänker att jag kanske ska avslöja hur mycket det var. För att ni ska förstå hur mycket det tog emot att säga nej. Cash is king. Men ibland behöver man göra andra val i livet. Nej men faktiskt, helt blankt sådär. Det var faktiskt närmare 1 miljon det här företaget, eller den här tv-produktionen, erbjöd mig för att vilja vara med i det här programmet. Så var det med det. Men hörni, faktiskt, pengar är ju inte allt. Ibland måste man tänka på sin hälsa, vad man kanske kommer utsätta sig själv för när det kommer till liksom vissa typer av tv-produktioner. Och jag känner verkligen så att efter min sista vända i X så fick jag det verkligen svart på vitt att så här, det är inte alltid värt pengarna. Det är inte det. För att jag mådde så jävla dåligt efter den säsongen. Och det är inte alltid värt. Och ibland måste man ta sin hälsa helt enkelt före pengar. Och det var exakt det beslutet jag valde att ta den här gången. 2020 är ju ett soffa. Ja, vi nöjer oss så här idag. Det får vara lite ojämnt. Ibland så har man bara inte en bra bryndag helt enkelt. Och idag var det inte min bryndag. Tyvärr. It's time for some water. Mm. Nu ska vi gå vidare till, eller vi ska ha lite mer puder, lite glowish, my fave. Så, det får vara nog. Det får vara nog med bas nu. Ska vi gå vidare till nästa chitchat-fråga. Då är det någon som undrar, hur mycket pengar fick du för att vara med i senaste Ex on the Beach? Alltså så här är det, vill ni höra, nej men gud det här kanske, jag kanske inte berättar det. Jag fick väldigt bra betalt, jag fick närmare, vad fan fick vi? 300 000, vi, jag säger vi för att det alltid är Rosanna som förhandlar så hon har ju sitt arvode på det. 300 000 totalt blev det. Jag fick ju faktiskt en...
en extra lön när jag klev in sista avsnittet. För att enligt mitt avtal så skulle jag bara vara där i 3 veckor. För att när vi förhandlade mitt arvode första gången, när de frågade om jag ville vara med, då sa jag att jag ville ha 300. Men då sa de nej till det. Och då sa jag att jag kunde tänka mig gå ner, och jag minns inte hur mycket jag gick ner till. Och så var jag där de avtalade veckorna, och sen åkte jag ju ut som ni minns. Och sen när jag kom tillbaka så fick jag ett arvode utöver det vi hade kommit överens om. Så totalt så blev det 300. Så jag fick ju det jag ville från början, men inte liksom direkt. Så jag fick liksom en extra faktura på slutet som jag kunde skicka, för att jag var med i 1,5 dag i slutet. Och jag minns inte exakt vad den extra låg på, men det blev i alla fall totalt 300 exakt. Så det var en skön liten sommarlön man fick för att vara där inne. Men det var inte värt det, tycker jag. Eller det är alltid värt det, det var kul, jag hade jätteroligt. Men ja, ni alla vet ju hur jag mått efter det och under det. Det blev liksom alldeles för mycket utav det man inte ville. Så i slutändan var det ju inte ens värt pengarna, tycker jag. Jag hade kul, men det var liksom inte... Hade jag haft facit i hand på hur jag hade mått och liksom så här, hur allting blev, så hade jag nog inte gjort det. Så det är svaret på den frågan. Ni är så intresserade av vad man tjänar hela tiden. Men där fick ni en liten close in på hur det gick till. Nu ska vi se vad jag ska göra för ögon. Jag tror att vi kör lite röd-ish. Uff, lila hade också varit någonting. Men jag tänker vi kör lite så orange-röd. Orange-röd. Så vi börjar med den här Ofra-paletten. Alltså jag fattar ju hela den här grejen med att alltså man vill veta vad andra tjänar och hur mycket de får för vissa jobb de gör och jada jada. Men jag tycker inte man ska lägga så mycket vikt i det faktiskt. Alltså så här, man ska inte gå runt och jämföra sig med andra vad de tjänar eller vad de får för sina jobb. Jag tycker inte det är så här, jag tycker inte att det är det viktigaste i livet, om man säger så. Jag försöker i alla fall tänka så när jag jobbar i den här världen, att så här, jag vill inte jämföra mig med andra eller vad de får. Det är jättekul för dem som tjänar massa pengar liksom. Good for you. Men jag tycker inte man ska gå runt och jämföra sig på det sättet liksom. Och känna så här konkurrens och hålla på i den här van. Det gör jag ju väldigt sällan. Men när man har dåligt självförtroende så kan det ju vara lätt att man liksom, alltså så om man inte mår bra, så kan det vara lätt att man hamnar i såna negativa spiraler i livet. Att man jämför sig med andra. Det ska man inte göra, så till er som lyssnar på det här, don't do it. Jag tycker att det viktigaste är att jobba på sig själv. Istället för att, alltså så här, pengar har jag lärt mig ens sen jag började tjäna pengar. Har jag lärt mig att pengar kommer och går alltid. Alltså så här, vissa perioder har man mycket pengar, vissa perioder har man mindre pengar. Men pengar kommer alltid och går. Sen så är jag alltid så här också, visst absolut, jag kan göra mycket saker för pengar som gör mig lycklig. Men gör det mig lycklig i slutändan av dagen? Nej, det gör ju inte det. För det som betyder någonting i slutändan av dagen, det är vänskaper, kärlek, familj. Alltså så här, jag hade kunnat byta ut allt mot att jag bara får ha min familj till exempel. Alltså så här, fanns det en pengasumma framför mig till exempel och bara, här, du får 10 miljoner men du får aldrig mer träffa din familj. Alltså jag hade aldrig tagit 10 miljoner. Aldrig. Alltså så här, så att i slutändan av dagen så tycker jag inte att pengar är det viktigaste i livet. Pengar är nice för att man behöver pengar i den här världen vi lever i liksom, men pengar är inte allt. Vad tycker ni om pengar? Kan inte ni kommentera ner i kommentarsfältet hur ni ser på den saken? Tycker ni att pengar är superviktigt eller tycker ni att andra saker i livet är viktigt? Jag misstänker att ni tänker lite i samma banor som jag gör, det hoppas jag. Men det hade varit intressant att läsa era kommentarer, så droppa gärna där nere vad ni tycker om hela den härvan. Jag gick inte på med någon så här concealer nu innan. Det kan man ju också göra. Om man vill att det ska bli superpigmenterat. Jag tycker dock att den här var väldigt pigmenterad. Så good job. Wow, you guys. Look at this. This was nice. Nästa chitchat-fråga kan vi ta medan jag håller på med andra ögat.
Så då är det någon som undrar i chitchat, har du bra självförtroende? Alltså så här är det. Det här har jag funderat lite på senaste. Jag låg senast igår och tänkte på det faktiskt när inte jag kunde sova. Jag bara, fy fan, när jag var ung var jag så jävla, men då var jag också tonåring, då är man ju superkaxig liksom och har värsta badass, confident, alltså så här, man skiter i allt liksom. Men jag ska inte ljuga, jag har faktiskt fått, alltså senare tid i livet så har jag fått väldigt mycket sämre självförtroende än vad jag hade innan. Varför vet jag inte, det är väl för att man blir äldre och man blir lite mer osäker på saker i livet. Det borde ju vara tvärtom tycker jag. Men jag har också kommit fram till en sak, att många människor där ute tycker att jag är en person med väldigt mycket skinn på näsan och så här, har en bild av hur jag ska vara. Och jag tror att den bilden kan göra mig lite stressad ibland, för att jag är en person som vågar stå upp för mig själv och så här, säga ifrån när saker inte är korrekt eller sådär. Men jag är också en person som är så här, jag orkar inte hamna i onödiga konflikter. Alltså jag är inte konflikträdd, men jag orkar inte tjafsa med dig om inte jag tycker att det är värt det. Förstår ni vad jag menar? Alltså så här, jag orkar inte slösa min tid på att bråka med folk om det inte liksom är någonting som man känner är så här, men det här är värt att bråka för liksom. Men jag blev mycket bättre på att bara lämna saker och ting i livet och så här inse att det inte är värt min tid om det verkligen inte är någon person man verkligen vill lösa det med. Men mitt självförtroende, ja, alltså jag har väl bra självförtroende, men jag har också dåligt självförtroende vissa dagar. Och det tycker jag är väldigt viktigt att underbenämna, att det har jag. Även om folk inte kan tro det, så har jag sjukt dåligt självförtroende vissa dagar. Finns dagar jag ligger och tvekar på exakt allt i livet. Alltså då snackar vi verkligen allt. Alltså så här, oj vad gör jag, vad ska jag fortsätta med det här, ska jag verkligen göra det här? Och det har väl blivit värre senaste perioden, eftersom att min PMS spökar till min hjärna helt enkelt väldigt ofta. Så det kan ju ha med det att göra också, att det liksom är en fas som jag känner just nu för att jag går igenom det här. Så kan det ju också vara. Jag känner just nu så här, where the fuck are you going with this eyeshadow? För att just nu ser jag helt galen ut. Men trust the process, som vi brukar säga. Men den är väldigt, den här ögonsminkningen skriker ju, hello, jag har bra självförtroende. Nej men alltså den är väldigt skrikig. Jag tänker att jag ska testa lite av de här glittrigare varianterna som finns här nu. Spännande, spännande. Det här blir ju snyggt. Känns fortfarande som att vi är ute och cyklar lite med luckan, men så är det när man gör ögonsminkningar. Så man kan alltid blöta borsten lite med sin setting spray om man vill få upp lite utav glitterkorna tycker jag. Tycker att det blir lite enklare om man inte vill köra med sina fingrar. Fingrarna tycker jag är bäst när man ska lägga sånt här. Så vi går vidare till ännu en chitchat-fråga. Och då är det någon som skriver, har du legat med en tjej? Jag ska inte ljuga. Jag har alltid varit väldigt sugen på att experimentera den sidan. Så det kommer säkert hända någon gång inom snar framtid, höll jag på att säga. Men det kommer säkert hända någon gång i mitt liv att jag har sex med en tjej. Men det har jag aldrig haft. Och jag tycker att jag tycker man ska vara öppen med sin sexualitet och göra vad fan man vill och det man känner för. Och sen i samma veva är det också någon som undrar om jag har haft en trekant. Alltså när jag ligger med någon så vill jag gärna ligga med den personen själv. Inte så jättemycket för sharing is caring. Är det någon jag inte hade brytt mig om kanske, eller för sig? Jag kanske inte hade brytt mig faktiskt. En trekant har liksom aldrig bara hänt. Men jag är öppen för förslag där också. Nej, gud det här låter helt sjukt. Sitter vi och pratar trekanter och har sex med tjejer. Nej men på riktigt, jag tycker man ska vara ganska öppen med att prata om sånt. Det är inte sjukt, alltså det är inte det någonstans. Det ska vi normalisera mer tycker jag. Man ska aldrig inte våga prata om sex tycker jag. Man ska alltid våga. Vad sa jag? Man ska alltid våga prata om sex tycker jag. Jag sa något helt annat. Så i och med att vi kör lite så här röd skugga idag så tycker jag att det kan bli snyggt att rosa upp det här lite liksom. Tycker ni att det är jobbigt att prata om sex? Alltså för det känns så här, jag vet inte hur exakt hur gamla alla ni är som tittar på det här. Men det känns ändå som att den yngre generationen nu efter oss är väldigt mycket mer öppna än vad vi fick vara när vi gick i skolan och sånt. Alltså så här, sexualkunskap när jag gick i skolan var ett jävla skämt.
Så att kommentera jättegärna vad ni, hur ni ser på den saken. För det känns som att ni är väldigt så här open-minded och vågar prata om det mesta. Varför gör jag alltid såna här sjuka grejer? Nu gick åt helvete här nu. Seriöst, Lil Jails. Bete dig. Jag längtar nästan tills nästa avsnitt. För då tänker jag att jag ska göra någonting väldigt basic. Nu har vi ju gått vilt här nu 2 gånger i rad, känner jag. Och obviously så vill inte jag samarbeta med mig själv idag. Jag hämtade en tops nyss. Och jag har redan tappat bort den. Det är rätt skämt. Känner mig dum i huvudet. Ja, där, den gömde sig. Gud, ibland blir man så här, vad är det som händer? Så hjärncellerna är inte på plats idag. Ena sidan blev lite fuckad. Det får vi typ leva med. Det blev väldigt snyggt med det här svarta under, tyckte jag. Allting ser så sjukt ut. Tills man får på ett par fransar. Håller inte ni med mig? Det tror jag att ni gör, för ni tittar ju på mig just nu. Nu börjar det ju verkligen likna någonting, hörni. Jag tycker faktiskt att det här blev väldigt bra. Eller vad tycker ni? Tänk att det tar så lång tid för att man ska se hur en look blir. Jag är väldigt nöjd i alla fall. Det här är en väldigt färgglad look. Inte så mycket, alltså jag brukar ju inte ha så här mycket färg annars. Kan avsluta med lite mascara också. Bigge ligger och snarkar. Kommentera jättegärna ner i kommentarsfältet vad ni tycker om den här looken. Och jättegärna, jag vill ha hjälp till nästa chitchat vad ni vill se. Jag funderar på att vi ska göra någonting lite mindre. Alltså we can still keep it glammy but we don't need to go color. Förstår ni vad jag menar? Så kommentera liksom vilka toner ni vill att jag vänder mig åt om det inte ska vara färg. Alltså jag orkar inte fixa mitt hår längre. Jag är så jävla trött på det. Jag vet liksom inte varför. Jag kanske kunde hämta en borste i alla fall. Inte ens det orkar jag. Vi får ha håret lite så här slarvigt. Messy look. Hörrni, jag vill också att ni gör mig en tjänst till nästa avsnitt av Chitchat med Jesse. Kommentera frågor här nere i kommentarsfältet som jag tar upp i nästa Chitchat med Jesse. Det var allting för idag. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Och om ni gjorde det får ni gärna tumma upp den. Och glöm inte att subscriba på min kanal. Så att ni inte missar några videos. Eller inte missar några Chitchat med Jesse helt enkelt. Nu tackar jag för mig den här gången. Så ses vi i nästa avsnitt. Tills dess får ni ta hand om varandra. Puss och kram. Hej mamma. Har du sovit? Oj, är du degig? Jag älskar dig så mycket.